Hej, jag heter Alexandra. Jag är 27 år gammal. Jag jobbar på ett bageri som heter Kavat. Och jag har jobbat där i ungefär 7 år. Det är så roligt att jobba på ett bageri. Och att få träffa nya människor nästan varje dag. När jag inte jobbar så brukar jag spela basket. Mina egenskaper är snäll och pratglad. Jag älskar att vara snäll och pratglad. Och mina intressen är basket. Det är så roligt med basket. För att man springer mycket och det är bra för mig. Det är bra för... jag gillar såklart att handla på sportaffären. Det var allt för mig. Hejdå!